Jag kommer ihåg att på Saras födelsedagsfest så är vi inne i hennes rum och Sebastian och Charlie ligger och gosar på sängen. Och Sara konfronterar dem. Men de säger att de bara gillar varandra som vänner. Och jag litar ju på folk. Fan, jätterädd! Du har anfall eller någonting. Men så där, Charlie luras hela tiden. Han gör sånt där hela tiden. Hon skojar sånt där hela tiden för att hon tycker att det är kul. Du tror det, men hon låtsas. Eller? Sen åker Charlie till Gotland och så lägger hon upp bilder på Instagram med sugmärken som jag vet att de inte är mina. Så jag förstår att hon har varit med Sebastian. Charlie och sa att jag behövde en paus från Sebastian för att han vägrade ju liksom göra slut med henne. Han var ju liksom så här: jag älskar er båda lika mycket, och för mig var det bara ett slap in the face att han kunde säga så, för jag skulle inte kunna säga att jag älskade Charlie lika mycket som Sebastian, för vi hade älskat varandra så länge. Han var min brorsa.